Tjena, det var Mange på Sjukat. Vi ska gå igenom lite pelarborrmaskiner och även en kombimaskin. Men vi ska börja med den här B25. De här 3 maskinerna i alla fall, de har vi i vår butik. Om ni är sugna någon gång och vill komma hit och känna på dem, vad de går för så här. Men vi börjar med B25. Det är en renodlad pelarborrmaskin. Det finns ju väldigt många funktioner på den, bland annat gängfunktion och vanlig borrmaskin självklart. Fram och back, sen har vi den här hög- och lågfart och lampa då. Sen har vi även det här sjuckskyddet då med en brytare här. Så är den öppen här så går den ju inte, så man måste ju stänga här först. Det smidiga med den här maskinen är att du har en sån här, när man ska få ut till exempel en borrsjuck så får man ju fälla undan en grej här. Så här. Så det funkar väldigt bra. Många gånger är det att man ska ha en kiljagare, men det slipper man på denna modellen. Så det är bra. Sen är det ju ett stopp här som man kan säga. Man kan höja och sänka ett stopp på vilket borrdjup man vill ha. Också väldigt fördel. Så här, stannar den där nere. Sen är det ju då som sagt, man kan veva den här upp och ner. Och i och med att det är en pelarborr som står på fot kan man även vika undan hela bordet och man kan även nyttja den om man har väldigt långa bitar. Som ni ser här så är det också vinklingsbart bord. Det är 90 grader så man kan 90 grader så och 90 grader åt det hållet. Väldigt smidigt. Sen har vi här, det är växellåda på den och det är ju alltså kuggdrift på denna. Och det är från 75 varv upp till 3200. Ja, vi kan gå igenom lite växellådan här. Det är ju då låg och hög. Sen har vi 1, 2 och 3 och det ser vi där. Och sen är det hur man har denna då, 1:an och 2:an där. Så det är väldigt fint att köra med. Så det får ner den lågt om man ska gänga och så. Sen är det denna som sagt, stänger man den, sen är det bara att åka. Så väldigt smidigt faktiskt. Så är ni sugna så gå in på hemsidan och kika. Det finns lite andra informationer, storlek på borr och så vidare och så. Så har vi den här också. Det är ju från Optimum då. Det är en Optidrill DH28 GSV. Den har ju egentligen samma funktioner som våran B25. Vi visade nyss här, men jag kan gå igenom här också. Det är ju som sagt nödstopp, det är det på de flesta här. Sen är den är steglös. Så det är variabel hastighet på den. Så har vi även en liten display här så man ser varvtalet. Sen är det av och på, fram och back och gängfunktion och lyse. Och sen har du det här anslaget här också. Istället för, då har vi här, den går ju ner till 0 här. Den justerar man det här med hjälp av en liten ratt som sitter här. Och den har ju också det här sjuckskyddet som det ska ju vara det på alla maskinerna här. Så här. Sen har vi, när man tar den på denna, då är det en liten finurlig liten grej här. Man trycker upp och drar bak. Sen är det sjucken här då. Så får man dit den. Så fäller man tillbaka den där så. Sätter vi den där. Och den har ju också, den här har ju inte vridbart bord. Man kan ju vrida det på det här hållet. Men det går inte att vrida den på det här hållet som det är på vissa av de andra. Men detta är ett alternativ. Men samma här. Då har den här djupet. Om du vill ha några större bitar eller så. T-spår är det ju i dem. Som sagt. Och det är höj- och sänkbart bord här med. Man vevar bara. Så. Sen har vi växellådan här. Och den är lågvarvig. Den är från 45 varv upp till 3200. Som sagt, man får stänga innan man kan starta. Men sen är det också spaka och vrida på här. Som man ser. A till C och så vidare. Och B, C. Sen är de olika för man ställer in och önskat. Så här. Det är också en lite fin maskin. Ja, så har vi den här. DM40 DL. Det är en kombinerad pelarborr- och fräsmaskin. Och vi ska gå igenom lite funktioner på den. Vad vi har här. Fördelen med den är då, i och med att det är en liten fräs, så har du ett bord du kan mata fram och tillbaka med. Denna leden och denna leden. Ut och in. Och sen har vi på denna också, då får man släppa här bak och så är det ju upp och ner. När man vrider runt bordet här. Det är samma här med denna, det är lite kraftigare grejer, men det går också att vinkla bordet här 90 grader. Två håll, så det blir ju så. Och även här har vi ju botten om man vill göra några längre historier. Så. Sen har vi det här skyddet över då som det är på alla våra maskiner.
Och den här maskinen är ju utrustad med en dragstång eftersom det är fräsfunktion, så den har vi här i. Det är ju en säkerhetsgrej så att man drar upp den emot så trillar ju inte verktyget ut när det börjar vibrera lite när man fräser. Så. Och det är en växellåda med kuggdrift i denna maskinen. Växellådan sitter här på framsidan, hög och låg, 1, 2, 3. Man har även här, man ser själva funktionen, det är från 75 varv till 3200. Sen är det matning på den. Matningsfunktionen är här automatiskt då får man sätta igång den här. Så rullar det på och sen är det matningshastigheten. Fördelen med den är även om man säger att man sätter upp någon större bar så kan man mata manuellt också om man vill. Och så lägger jag matningen här så. Jag har lagt ur matningen. Så då kan man lägga i denna matningen så som man har ett större bar så kan man mata manuellt här med denna veven. Det är väldigt smidigt för då blir det en jämn och fin gång. Men som på de andra maskinerna så har vi ju en hög och låg och då har stopp. Vänster och höger. Och sen här uppe så är det ju bar, stopp och gänga då. Drill, stop, tap. Och här är av och på då. Så väldigt enkla funktioner. Och sen har man ju höjdmätningen här på denna. Så den kan ju även gå till, om du kan ju bara med automatik så går den ju ner och sen slår den ifrån där och går tillbaka. Så väldigt fin och smidig maskin att arbeta i. Sen finns det ju även då en variant som heter DM40 bara som vi har i vår butik också oftast. Och den är ju, det finns ingen gängfunktion och matning på den utan då får man köra allt manuellt. Och sen samtliga maskiner vi har gått igenom idag är trefasmaskiner. Så det var allt för idag. Ha det gött så länge.